Ja, då ska vi testa Nocco idag. Nej, det ska vi faktiskt inte göra. Det finns mycket, mycket andra energidrycker att testa. För jag sa lite som Jesper från Halmstad, han sa att det finns. Han sa nu är det dags att testa Nocco. Och sa nej, det finns mycket annat att testa. Och det gör det faktiskt. Så ja, idag ska vi testa en ny Red Bull med vinterpäronsmak. Och det skulle vara smak av päron och kanel. Så att, ja, fin edition. Väldigt fin. The Winter Edition Red Bull Päronsmak. Energi, liv, kropp och sinnen. Så här ser det ut. Ny Red Bull, jag dricker ju helst Nocco. Väldigt snygg burk, just. Så att, ja. Inte snygga Nocco, så att jag tror att vi behöver nog inte hälla upp i ett glas. För att jag tror att den är röd. Och jag gillar inte att kolla på färg på energidryck. Det är inte min grej. För då tar det bara drycken slut. Så, då kör vi. Designen får 4 av 5. Ja. Nej, 3 av 5. Jag tycker att de är lite tråkiga. Nu efterhand, så att. Oj, oj, oj. Är den röd? Det är frågan. Det är frågan det. Så att, ja. Nu ska vi ta en doft. Jag tycker att alla Red Bull smakar och doftar exakt likadant. För de har den här Red Bull-tonen och det. Oj! Det låter lite som Nocco faktiskt. Lite Nocco-läskton då. Men då kör vi The Winter Edition Red Bull päronsmak. There you en till. En trea bara för att. Svårt säger den bara väl. Jag vet inte vad jag har för åsikter va. Jag tycker att de är lite svårare att komma på vad man tycker. Jag tycker inte den har samma efterton. Alla Red Bull är väldigt lika, men den här är inte lik. Och det är positivt i alla fall. Den smakar inte så mycket Red Bull som det brukar. Jag tycker att den har inte eftersmaken av Red Bull. Så den får stark 4,5 av 5 möjliga. Så den är topp 5 i alla fall tror jag. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som tittade på det här energidryckstestet. Och jag ska visa er i nästa video vad den nya Noccon är. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna video och säger att ni gillar, kommentera och prenumerera, springa om det så missar ni alldeles nästa video. Ha så bra. Hej då.